Jag är Tobias Elving och är musiklärare vid Kronoby Medborgarinstitut. Och idag har jag med mig, ja vem? Hej, ann Jag jobbar som utvecklingschef med JAM-projektet och jobbar med kurser och rådgivningsverksamheten inom Psykosociala Förbundet. Psykosociala Förbundet är ett riksomfattande förbund. Vi jobbar med psykisk hälsa och psykisk ohälsa på svenska. Hur brukar du göra för att aktivera en grupp när du håller kurser? Det viktigaste som är när man möter en grupp och aktiverar en grupp, så det är att fånga intresset för ämnet vi jobbar med. Och att sätta den här första introduktionen med att få en trygg atmosfär, att få ett aktivt lyssnande och ett aktivt deltagande. Har du några tips att berätta om till exempel de inte aktivt deltar? Ja. Uh, där kan vi komma in på det här att man kan ha en, en, uh, kurs, eller en kursdeltagare var man är väldigt tyst av sig, försiktig, eller så kan man också ha en livlig grupp som man jobbar med. Uh, det som vi brukar med livliga grupper, som vi ofta använder oss av, är då kammare med ungdomar som man jobbar med. Har man en livlig grupp som man jobbar med, så då behöver man ofta stiga upp och röra och på sig. Och, där brukar vi ha en sån kort lek med att byta plats, en lek eller sånt när det handlar om ungdomar och barn som man jobbar med. Och då brukar man oftast få fånga det här intresse. Har man en tyst grupp som man jobbar med, som också kan vara väldigt utmanande att jobba med, så då brukar vi oftast ha på det sättet att vi delar in i grupper, har olika frågeställningar man ska fundera på tillsammans. Då bildas den här tryggheten och då fångar man också ämnet man jobbar med på ett bra sätt.